track of the band. Everything revolves around you, baby. Try and understand it. All the way that I've been loving you, babe, that ain't nothing like I love you now. That ain't nothing. If I used to think about you, baby, it ain't nothing like I'm thinking now. If I used to worry about you, honey, it ain't nothing like I'm worrying now. Oh, I'm gonna take the shiny roses, I'm gonna lay them down at your door. Every day it pours on me, there's love I got in store. All the way that I've been loving you, babe, that ain't nothing like I love you now. That ain't nothing. All the way that I've been loving you, babe, that ain't nothing like I love you now. See, that's how strong my love is, baby, that ain't nothing. Petter med If I Used to Love You. Laila, varsågod. Ja, Petter, du har ju verkligen gjort din läxa över sommaren att titta och ge ögonkontakt. Det är en stor skillnad, så en stor eloge till det. Sen har du en sån där otroligt skön röst som jag personligen gillar, att bara sätta på en platta man på går och myser hemma. Det är liksom, det är som man sätter på sig silkestofflor och man glider runt och bara, vad nice det känns. Jäkligt skönt. Däremot behöver du jobba på ditt scenspråk. Det studsas lite med till så här. Alltså, jag var skeptisk först, alltså. Det var jag verkligen. Den här bondlurken tappar bakom en gummiverkstad i Norrland. Det är fortfarande så att dina polare där uppe på läktaren ser ballar ut vad du gör. Men det här är alltså utifrån dina förutsättningar ett framsteg, luckmässigt. Men vart har skägget tagit vägen? Med de ögonbrynen, de käkbenen, till och med mina trosor skulle ha blöt om jag hade några. Men var är skägget? Var är skägget? Skit i skägget. Jättebra. Min killfavorit hittills i år. Det är tack, du. Tack. Oj. Alltså, rösten sitter verkligen. Och den här bonheten är ju, jag tror att den går hem i stugorna. Du känns liksom bekväm och liksom vanlig svensk. Jag tror att det funkar. Jag tyckte ändå att du är lite loj. Alltså, rösten grym. Men du måste liksom på något sätt... du måste på något sätt... äga den här scenen och jag kände inte att du riktigt gjorde det, men love your voice. Tack så mycket. Härligt, Petter. Blandad kritik, det är lite stilsnack här. Ja, det skulle har ju du varit själv det. Beskriva din stil? Jag tycker den är skön. Ja, rätt schysst. Jag gillar. Vad säger brölgrabbarna? Har du övat på den här blicken hemma någonting då? Ja, lite. Ska vi träna? Stå till spegeln. Får se den. Där har du. Där är den ju. Vad roligt. Där har vi den. Det kan ju gå hela vägen om du har tur. Bra jobbat, Petter. Stort lycka till. Tack, tack.